har alltid haft klockor som min stora hobby. Det är den mest fantastiska mekaniken som finns. Och jag har jobbat med klockor sedan jag var 7 år. Oktobers val har jag valt en Audemars RPG ultratung tourbillon. Jag har valt den för att jag formligen älskar den klockan. Jag tycker den är helt magisk. Det är den mest svårtillverkade komplikationen som man kan göra på en klocka. Det finns ingen typisk bärare. Det är allt ifrån hiphopstjärnor till bankers till allt möjligt. Det är väldigt bra. Det är mitt klara val här för oktober.